bästa stoppet. Refreshing. Hej allesammans, mitt namn är Isak Udén. Nu är vi ute och åker igen. Vi har haft en veckas läger, men idag har vi tagit bilen. Så vart är vi idag? Sala! Precis, så vi kommer testa Sala skatepark idag. Vi har den här bakom oss. Det blir en fullspäckad dag. Det kommer bli lite tricks, lite olika aktiviteter. Galet mycket folk här redan. Och nya tröjan börjar synas här överallt nu. Riktigt, riktigt kul. Så vi ska köra här idag. Tumma upp videon, prenumerera. Nu kör vi. Här i Sala skatepark, det är hur varmt som helst idag. Det kommer bli typ 30 grader. Vad tycker ni vi ska göra nu då? Har ni någon... Backflip. Han skulle göra en bakåtvolt på sin skateboard, men det där var mer misshandel av andra deltagare tycker jag. Det har blivit dags för en flare challenge. Jag ska försöka göra en volt i den här lilla rampen. Nästan i knähöjd. Så det här kommer bli riktigt svårt att ta i som bara den. Så det här blir en låg flare. Där hade ni en jättesketchy låg flare i typ en av de minsta ramperna jag gjort i. Okej, nu ska vi försöka göra lite tekniska grejer på de här lådorna. Det blir inget jätteavancerat, men kanske lite nose manuals, lite manuals, lite tail whips. Vi håller det lite enkelt nu till en början. Och sen har jag några svåra trickar vi testar sen lite senare idag, för vi ska vara här hela dagen. Tappa balansen. Första manual fingwhip någonsin, riktigt nöjd med den. Nej, det där var läskigaste tricket hittills, för om man tröck fel så flög man typ framåt och stupade. Vi kör ett sista trick, sen kör vi inte nudda mark. Jag tänkte att jag ska ända bort här på något sätt och runt. Jag trodde jag hade det första försöket. Ja. Nu har jag gjort lite tricks här, riktigt kul att vara tillbaka i Sala. Vi var här förra året också och nu är vi tillbaka igen. Lyckas lära mig några nya saker och jag var riktigt nöjd med den där nose manning. Det var galet svårt. Men nu ska vi gå vidare med en ny aktivitet, så jag säger så här. Vad ska vi göra nu? Vem har vi här då? Julia! Hur är det med dig idag då? Det är bra! Har du hunnit träna något nu då sen Västerås? Ja, jag håller på att försöka träna på tail. Hur går det där då? Jag är nära men inte. Tror du kan sätta den idag? Nej. Hur lätt är din kickbike? Hur lätt min kickbike är? Vill du känna? Ja. Den är ganska lätt. Kändes det att hoppa i längdhoppstävlingen då? Det kändes bra. Var det svårt? Inte jätte, men det gjorde ont att ramla. Hoppade du också? Ja. Hur gick det för dig då? Det gick skitbra. Skitbra? Ja. Vann du allting? Nej. Nästan? Det var ett sämsta hoppet jag gjort. Va? Men det gick ju jättebra, sa du. Ja, fast...
Åkte du inte in i någon där? Nu ska jag berätta en sjuk grej här. Det är nämligen så, vi har lite kullager här. De är alldeles smälta. Och så tänkte jag bara, vad fan, det här kullager ska inte vara så här kletiga. Då öppnade jag upp. Och så är det nämligen choklad. Så det är chokladkullager. Så det är det sjukaste jag någonsin har varit med om. Och så nu sitter jag och äter chokladkullager. Smasken. Det har blivit dags att göra lite svåra tricks. Vi har kört lite olika tävlingar. Är det någon som är taggade på svåra trick? Ja! Så jag ska försöka göra några riktigt svåra tricks här. Så håll i er, spänn fast er, nu kör vi. Isa! Flare kickless första försöket. Det gick riktigt lätt idag. Förra gången jag var här då tog det massa försök. Så det är kul att det går åt rätt håll. Okej, sen vi ser en flare bar whip. Jag har inte ens gjort en flare bar trip på hela sommaren, men vi testar full send mode, flare bar whip. Flare bar whip på andra försöket. Jag har ett jätteläskigt trick som jag aldrig har gjort som jag skulle vilja testa. Jag ska börja med att testa en flare double whip. Om det funkar, kanske det går att göra double whip till bar. Jag har inte ens gjort en flare whip bar, så det var en väldigt dum satsning. Men vi gör en flare double whip och bara känner in den. Jo, men det kan gå. Paja rumpan, men nu måste vi sätta. Så himla nära, nu vågar jag kasta runt den, men jag ramlar som bara den. Nej, vi måste klara det här. Har vi kommit så här långt får vi inte ge upp. Tumma upp in och prenumerera nu. Vi måste sätta den här. Isa! Min första flare double whip till Barnholz i Sala Skatepark. Okej, nu får ni tumma upp in och prenumerera. Helt nytt trick. Aldrig ens testat det på madrass förut. Straight to betong. Köp en ny tröja också, isagren.se, och boka in er plats i mitt höstlovsläge vecka 44. Här nere. Jag fick en glass för att klara tricket, så shouta till dig jag fick glassen av. Vad har du med dig idag? Lars till Marvin. Oh, då blir han glad. Vad säger du om den, Marvin? Nej, jag blir jätteglad. Shouta till dig. Och jag fick också en slush. Hur nöjd som helst. Tack så jättemycket. Där är en munk. Ja, gärna. Tack så mycket. Alltså det här är helt galet. Sala är bästa stoppet. Vi har fått Fanta, en munk, glass och slush. Så det här, det kan inte bli bättre. Nu ska vi köra ett kickbike race. Klara, färdiga, kör. Kör, kom igen. Ja, Elias leder. Hänger på kurvan nu. Kom igen. Ja, och Sam tog hem vårt kickbike race. Vi ger en stor applåd. Riktigt bra jobbat. 1, 2, 3. Då har vi kört lite tävlingar, prisutdelning, kastat ut lite stickers. Hur kul som helst här i Sala idag alltså. Vi får se vad som händer nu. Vi ska hänga kvar här ett tag till. Nu står jag här med August och det är hur varmt som helst. Vad tycker du om dagen? Har det varit kul? Okej, det är hur varmt som helst. Det är över 30 grader. Så det är inte jätteskönt att köra just nu. Det är alldeles för varmt. Men jag tänker att jag ska försöka göra lite grinds. Refreshing. Ja, vi är i Sala idag. Stort tack för att ni har kollat. Hur varmt som helst. Tumma upp videon nu, prenumerera. Så ses vi snart igen.